Hej allihopa och välkomna. Produktioner. Hoppas att ni mår bra allihopa. Och jag hoppas att ni är redo för vårt nästa projekt. Idag ska vi hålla på med slime och jag har det här So Slime DIY-sättet framför mig. Och det här är neon-slime och man ska alltså kunna göra sin egen. Så det finns allting som man behöver i den här boxen. Jag har inte öppnat det tidigare så jag är precis lika nyfiken som ni är. Så låt mig öppna och kolla. Åh, här är en Pegasus. En häst med vingar. Den kom som en bonus här. Och här har vi en slime som ser ut så här. Okej, jag lägger i den igen och på med locket. Och så ska vi öppna nästa. Här har vi en annan figur. Och det här är en sjöjungfru. Och här har vi en typ blågrön slime. Lite annorlunda i konsistensen. Med glitter. Där har vi den. Och så ska vi se vad vi har här. Okej, den här är tom. Så den här är alltså till för vår egen slime som vi ska göra alldeles strax. Här har vi instruktioner. Okej, så det är alltså ett pulver som kommer. Man häller ner det i den här burken. Sen tillsätter man vatten, man skakar om ordentligt och sen så ska man vänta i 5 minuter och så ska det bli en slime. Så här har vi olika slimepulver eller glitter så man kan bestämma själv då vad man vill ha för färg på sin slime och om man kanske vill blanda. Här har vi någon pinne som jag antar är till för att blanda med. Och sen är det olika glitter. Okej, så jag antar att själva slimepulvret antagligen är för sig. Och sen så kan man tillsätta glitter efter egen smak eller efter egna önskemål så att säga. Okej, så nu har jag valt ut några som jag tycker skulle passa bra ihop. Här har vi ett pulver som är lite ljusgult. Så jag tömmer den ner i den här lilla burken. Sen vill jag ha lite grönt i också. Inte så mycket dock. Jag tar inte hela påsen. Och sen så såklart en massa glitter. För ni vet ju att jag älskar glitter. Här har vi ett med ganska stora holografiska glitterkorn. Så nu ska vi alltså fylla på vatten upp till det här strecket här. Och jag har förberett här med vatten i en liten kanna. För enkelhetens skull så vi fyller på upp till markeringen. På med locket. Och så ska vi skaka ordentligt. Nu ska vi vänta i 5 minuter. Nu har det gått 2 minuter och jag vill bara kolla hur det går. Så att det börjar tjockna här som ni ser men det är fortfarande alldeles för rinnigt. Nu har det gått 5 minuter och nu ser det riktigt, riktigt bra ut. Det är riktigt limefärgat. Det här var en riktigt bra typ snorgrön, neongrön, gulgrön. För jag blandade ju gult och grönt pulver som ni såg. Det här blev jättebra. Här har vi rosa glitter. Jag tänkte att jag tillsätter det också. Wow! Det här gillar jag verkligen. Kolla vad fint! Oh. Jag tror att det här stelnar ännu mer eftersom. Jag tycker att det är lite för löst i konsistensen. Men jag tar ut lite i alla fall. För jag vill kolla ordentligt hur det blev och leka lite med det här. Ska vi undersöka ordentligt. Okej, så jag gillar verkligen det här experimentet eller det här sättet. Jag tycker att det var jättebra.
jättekul. Jag tycker att det här blev jättehäftigt. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker, om ni själva har något liknande. Tack så jättemycket för att ni kollade. Ge mig en tummen upp och glöm inte att prenumerera på våran kanal. Så ses vi nästa